du har jo alltid vært, eller i hvert fall i lang tid, ikke alltid, men i lang tid, så har du vært en veldig profilert feminist. Ja, profilert vet jeg ikke, men, nei, men feminist er jeg. Ja, men kjent på det sett at du og det var kanskje aldri meningen at det skulle komme ut, men du støttet feministisk initiativ. Ja. Og Gudrun Schyman med ganske mye penger. Ja. Men det, ja, det gjorde jeg. Ja, og det jeg undrer, hva du tenker om... Du kommer jo selv fra en bransje som... Og er et ikon i en bransje som i dag på en eller annen måte blir kanskje, noen vil si i hvert fall, mer og mer seksualisert. Det stemmer nå. Ja, og hva tenker du selv om det? Jeg tycker inte om det. Jag kan förstå mekanismerna bakom det, för det är mycket lättare att sälja skivor om man har en tjej utan kläder som i videon. Men jag tycker inte om det. Jag tycker det är totalt fel. Men jag är ju andra sidan inte i branschen. Men om du skulle ge det råd till Rihanna idag, vad skulle du säga? Jag säger som någon som gjorde en intervju för många år sedan med någon av Nobelgubbarna, att man ska inte ge råd om man inte blir ombedd. Men om man frågar, då ska jag göra det. Så om du ringer där så kommer han råd. Ska jag säga något? Nej, men alltså grejen är att det tar ju förstås inte bort kvaliteten hos de här männen. Hos Rihanna till exempel, Beyoncé, vem det än är. Men det är liksom inte lite onödigt. Har man kvalitet, har man ett uttryck, en personlighet, varför kan man ta kläderna på samtidigt? Så tänker jag, med just det. Vad var det som gjorde det till... Detta har ingenting med feminism att göra, det är bara en vanlig, liksom, tror jag, bara en sund åsikt. Ja. Ja. Men då du bestämde dig för att stötta FI och du är upptatt av den typen saker, vad var det som gjorde dig så intresserad i det i sin tid? Jag skulle gissa min fru. som har lärt mig ganska mycket genom åren om hur saker och ting ligger till. Det är jag väldigt tacksam för. Men sen så är det ju så att när man märker... Alltså att vara feminist, det låter lite förmätet att säga att man är det. Det är många killar som inte vågar säga det. Men jag ser det som att om man tycker att det råder liksom strukturella orättvisor mellan könen, på vilket sätt det vara må, om det är löner eller om det är liksom det patriarkatiska tänkandet överlag. Liksom. Mm. Om man vet att det är så, man känner att det är så, och om man försöker göra någonting åt det, då är man feminist. Ja, du blev i ditt liv, du blev pappa usett vanligt tidlig. Kan man säga. Ludvig som vi nämnde var din yngste son, men, men du fick ju din första barn då, du var 16. 16, ja. Det är inte mycket. Och du hade två barn då du var 18 eller så? Ja. Tänkte det var lika bra när vi ändå hade. vad tror du det har gjort med, när du ser tillbaka nu, vad tror du det har gjort med din personlighet? Något måste du ha gjort. Alltså jag tyckte att jag var mogen för det då, vilket jag förstås inte var. Jag tittar på mina barnbarn när de har fyllt 16 och jag säger till deras föräldrar då att så här gammal var jag när jag fick... De tar sig för pannan då. De gör ju det, för de inser hur omöjligt det skulle vara ur deras synpunkt med deras egna barn som då har fyllt 16. Så de har fått en bättre förståelse, tror jag, för mitt läge då på 60-talet. Trivs du som bästefar? Ja, det gör jag. Ja, jag har fem barnbarn, sex som man räknar med ett litet extra där som är Monas sons flicka. Mm. Det är inte så tokigt faktiskt. Så de spänner mellan 26 år och 7 år. Vad gör du med de yngsta? Ja, den yngsta kan du vara ganska mycket. Hon bor ju liksom näst dörrs nästan. Nej, jag vet inte vad jag gör riktigt. Jag vet inte, du får fråga henne. Spela? Hon spelar lite. Hon dansar lite, hon rider, spelar tennis. Men spelar det är liksom inte mitt ansvar, det är ju föräldrarnas ansvar. Det är det som är det fina. Det är så härligt. Man kan bara ha dem när det är mysigt och sen lämnar man över till föräldrarna. Men hon är fin. De är fina allihop, men hon är så liten så hon är finast.
När The Hives kommer på scenen för att göra denna låta från filmen Cirkel. Finns det en chans för att du joiner det? If you twist my arm. Det är klart jag gör. Det gör jag. Det här. Om det nu finns någon så är han, finns det ingen så är han ställföreträdande gud.